Hej på er och välkomna till en ny video. Idag ska jag göra någonting som jag inte har gjort på väldigt länge och det är en sminkrelaterad video. Jag vet Alfons, det är så kul! Alltså jag började min kanal som en sminkkanal, det var det enda jag gjorde. Smink, smink och mer smink. Och jag har alltid älskat smink och smink har verkligen varit någonting som har hjälpt mig i jobbiga stunder. Exempelvis när jag gick i skolan så, hur ska man säga, I valued my makeup routine. Alltså jättemycket. Alltså det blev som en terapi liksom att få sitta på morgonen innan skolan och bara sitta och pilla och göra sig redo i både kropp och själ. Det har varit lite så att jag typ gått i perioder. Att jag är i en period där jag testar massa smink, testar massa nya sminklooks och så vidare. Och sen så kommer man in i en rutin igen med sin vanliga sminkrutin. Man gör bara det. Sen så får man ännu mer intresse igen och gör massa olika roliga sminkningar och sånt. Och så faller man tillbaka i rutin igen. Ja, det är väl så det blir helt enkelt. Det är inte mer än så. Men som sagt, jag har alltid älskat smink. Och nu är jag i en period igen där jag tycker att det är så kul med smink. Och jag har verkligen fått upp ögonen för, alltså, färgglada ögonskuggor. Som ni har sett om ni följer mig på Instagram. Gör det om ni inte har gjort det. Jag har börjat göra lite färgglada sminkningar helt enkelt. Jag tycker det är jättekul. Just för att jag har färgglad stil. Varför inte jag färgglada sminkningar? Och man måste försöka våga. Våga lägga in lite färg. Jag kan inte fatta att just färg har hjälpt mig med mitt mående så himla mycket. Men i alla fall, nu ska inte jag babbla vidare om allt det där. Så idag, hörni, ska vi testa massa nytt smink. Alltså kolla här. Här bland annat har jag hur mycket som helst. Vi har massa olika märken. Vi har, nu ska vi se, vi har Kaja flera produkter. Vi har Revolution. Vi har Anastasia. Vi har Colourpop. Vi har Kicks nya sminkmärke. Och så vidare. Så att det här ska bli så kul. Vi ska bara sitta och mysa tillsammans. Klockan är liksom 10 på morgonen. Jag ska sminka mig för dagen. Ha massa jobb att göra sen. Så att det här ska bli så mysigt. Att få börja dagen med er. Så jag ska börja med att sätta upp mitt lilla hår. Jag var faktiskt hos frisören igår och fixade min utväxt. För himla trevligt. Och allting som jag använder i den här videon är cruelty free, alltså att de inte testar på djur. För det är väldigt viktigt för mig. Det första vi ska börja med, det är Revolution som har en soap styler. Jag har använt en annan tvål för mina ögonbryn. Men jag har hört mycket om den här så att jag tänkte att vi ska testa den i den här videon. Så jag har min setting spray. Då tar vi. Sprayar lite i. Jag gör alltid det här steget. Det första jag gör. Nu ska vi se, nu tar jag med borsten som man får med. Får se hur det blir. Jag föredrar att ta en vanlig spoolie. Åh nej, det här kommer inte gå. Jag tar min vanliga. Jo men titta. Ser ni? Det läget var faktiskt jättefint. Jag var väldigt nöjd med liksom den tvålen som jag använde innan. Men sen nu på det senaste så har jag typ inte gillat den så mycket. Så då har jag velat prova någon ny. Så då köpte jag helt enkelt den här. Jag vet, jag tyckte att den andra typ smulade sig när den torkade. Så att det blev liksom smule kvar. Så vi får se om den här gör det eller ej. Men so far, so good. Kul. Nu håller vi tummarna att det håller sig så. Sen så nu så ska vi sätta igång med basen. Jag ska lägga en primer. Och då har jag en primer ifrån Beauty Acts som det heter. Detta är då från Kicks, deras nya märke. Det är deras Instant Blur Primer. Och jag tyckte verkligen att de här förpackningarna påminner om The Ordinary. För då står det liksom vad den innehåller och sånt där. Jag tror att de hade två stycken olika primers. Men jag tyckte att den här lät roligast. Jag typ går i vågor med att använda primer och inte. Jag vet inte. Och det är typ någonting som just nu, alltså jag har inte använt ett setting powder på jag vet inte hur många månader. Alltså ärligt talat. Jag använder typ inte det längre. För att då får man det här lite mer glowy. Och på mig typ, alltså sminket rör sig liksom inte så himla mycket. Utan det sitter där det sitter. Alltså i så fall så är det väl under ögonen med concealer om något typ. Men nu lägger vi lite primer här och ser.
Och det ska bli intressant att se primern gentemot foundationen. För att vissa primers, de typ flagnar när man sen lägger på foundation. Och det tycker man inte om när man liksom har gjort sin bas och allting och så bara flagnar sig. Det är liksom de gifter sig inte, eller vad man ska säga. Och foundationen som vi ska testa idag, det är Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation. Jag tog i färgen 300C, vi får se om den passar. With a luminous natural finish. Jag har hört om den här från en tjej på YouTube som heter Angelica Oles. Ja, hon har en sminkkanal som jag älskar. Obsessed. Och hon har pratat om den här. Så att jag bara, okej, okay, jag måste prova den nu. Så kul att testa något nytt. Och jag har typ inte testat så mycket från Anastasia. Men det har varit liksom brynprodukter. Och kanske deras sån palett som var så populär för contour. Jo, men färgen ser ut att stämma bra. Och den känns faktiskt väldigt lätt i, på huden. Which I like. Och jag vill att det ska vara liksom, alltså skin-like. Jag vill inte ha ett himla spackel. Men jag vill ändå att den ska göra sitt jobb. Men att det inte ska bli för mycket. Jag känner nu att den är väldigt dryg. Liksom att det, man behöver inte ta så mycket. För nu känner jag redan att jag kanske tog lite mycket. Och ett knep. Vill ni inte att det ska se ut att ni har mycket foundation, var försiktig på pannan. För där, om man lägger för mycket, då ser det lite väldigt mycket ut. Om man säger så. Och Angelica, hon pratade just om att den här är liksom skin-like. Alltså den känns som att det är ens egna hud. Och att den sjunker in så himla bra. Så att I really hope that's true. Oh wow. Den känns faktiskt jättefin. Wow. Nej men hjälp, jag är i chock. Och alltså ser ni typ det här glowet? Nej men det här var trevligt ska jag säga er. Kul. Då går vi vidare till Beauty Axe igen. Detta är deras Luminous Complexion Concealer. Jag tog i färgen 02W. Här, ni ser, alltså det påminner liksom om The Ordinary. Men jag tyckte verkligen att deras produktförpackningar, alltså den här är väldigt, väldigt fin. Den här skulle det vara, utav 5 prickar så är det 3 prickar coverage. Ja, låter väl lagom för mig. Oj, den kanske är något ljus. Eller? Vi får se när jag har blandat ut den. Pytte lite ljus kanske, vi får se. Men foundationen och primern, det var inget problem där. Alltså det blev ingen så här att det flagnade liksom under till. Så det blev skitbra. Ja men det där var inget problem. Och den var också skitnice i konsistensen, om man ska säga, concealern. Den liksom bara försvann jättelätt. Alltså den var superlätt att blanda ut. Och det var perfekt, alltså lagom med coverage. För jag vill ändå ha kvar liksom den naturliga looken, eller vad man ska säga. eller vad man ska säga. Jag vill inte ha för mycket under ögonen. Och jag har ju ändå lite så här linjer här. Och då vill jag inte ha någonting som är för tjockt liksom i konsistensen. Nej men den här var jättebra. Alltså foundationen och concealern tillsammans, alltså helt himla magiskt. Typ de senaste dagarna så jag tyckte det varit lite svårt med smink för att det har blivit så kallt ute. Så att nu har jag verkligen öst på med fukt på huden. Just för att jag har blivit så kallt och torr luft. Så att det har gjort att huden också har fått lite så här panik. Bara, vad är det som händer liksom. Så att ett tips. Har ni problem med ert smink just nu, att det inte lägger sig som ni vill att det ska lägga sig, fukt. Och det har verkligen hjälpt. Okej, nu ska vi se. Nu ska vi gå in med Kaja. Detta är deras nya Precision Brows. Jag tog den här i Cold Medium Brown. Jag har inte testat Kaja smink på ett tag. De har kommit ut med en del grejer. Jag har ju deras
settingspray. Det är väl senast jag köpte. Men alltså jag har ju inte använt en sån här brynpenna på jag vet inte hur länge. Alltså jag visste typ knappt att de existerade fortfarande. För att jag använder ju inte såna här. Då. Jag använder faktiskt, det är väl en liknande brynpenna. Men alltså det är inte sån här jättetunn vet som var så himla populärt typ med Anastasia. För väldigt länge sedan. Jag använder den från Naked Beauty. Men i alla fall. Det första som hände ska jag säga är, för att jag, när jag fick hem den här, då ville jag liksom kolla hur mycket produkt är det i den här. Så att då, som man brukar göra, det ska inte vara några problem, att bara liksom skruva upp och se hur mycket det är. Alltså den bara knäcktes av det första som hände. Alltså jag vet inte om den typ är så himla torr i produkten, typ att den bara, kuk, den bara knäcktes av. Och det var liksom en rejäl bit, så jag bara, tack. Och ja, den är liksom... Jag skulle säga att det är en väldigt torr. Ja, nu kläcktes den av. Nej, men det är ju helt otroligt. Okej. Okay. Nu har jag verkligen inte mycket kvar. Nej, nu kläcktes det av igen. Det går typ inte att använda nu utan att de bara knäcks av. Ja, vi får prova. Ja. Jag vill liksom inte ha så mycket. Jag vill bara fylla i där det är typ ett litet, litet hålrum typ. Det är väl det. Färgen var i alla fall min färg, så det var ju bra. Jag lägger liksom inte mycket, för jag har redan alltså, färgade ögonbryn. Så det här räcker ju gott och väl för mig. Ja, färgen var i alla fall bra. Dock så får man helt enkelt bara skriva upp pyttelite, för annars knäcks den. Men ja, det var ju fint. Jag hade ju faktiskt ett under eye setting powder. Det visste inte jag, men då får vi prova det då. Det har jag faktiskt använt lite bara de senaste dagarna precis under ögonen. Så då kör vi på det. Det är också från Beauty Axe. Aha, det var därför jag gillade, det var därför den här lät tilltalande. För att det är en brightening under eye setting powder. Ultra fine powder. Det låter ju trevligt. Jag vill ju prova Charlotte Tilbury's sånt här... Jag vet inte vad det är för typ av puder, men jag har sett att hon Angelica använder under ögonen. Det ser så fint ut. Här har vi förpackningen, alltså, den är så fin. Så jag tar bara med spongen och bara duttar ut linjerna. Tar en liten fluffig borste. Jag tar alltså verkligen pytte. Så. Jag tar också lite här, för att här i creasen så creasar sig concealern något. Så jag tar bara lite. Ja, det ser fint ut. Alltså sådana puder som är verkligen ultra fine som den här är. Det är liksom att pudret är så himla finmalet att det lägger sig jättefint. Indie Beauty, de har ju ett så här setting powder. Och det är också sånt här jättefint malet. Jag har några olika bronzing powders. Jag har ett från Beauty Acts, jag har Kajas nya, så jag ska kolla lite hur tonerna ser ut. Alltså kolla på den här förpackningen, hur trevlig. Den här, ni ser, den här är väldigt bra typ som contour, för att den är lite kallare. Den här heter Instaten Bronzing Staycation i den här färgen. Och sen Kajas vet jag att jag tog den här i Antigua, här har vi den. Ja, den är ju verkligen mer en bronzer. Kanske något mörk för mig. Vi får se, jag får ta pyttelite. Det är verkligen liksom en luminous bronzer. Medan den från Beauty Axe, den var ju liksom matt. Så att, vi börjar med den här då. Och lägger lite contour. Ser ni? Den var faktiskt, alltså... Det var inte mycket färg. Eller så är det bara att den kanske är något... ljus för mig, men ni ser att den blir liksom så här inte för mycket, ni ser att det ser väldigt naturligt ut, och det här kan man liksom bygga upp, ser ni bara här, och det ses, alltså det ser liksom inte fläckigt ut. I'm impressed över den här. Jag har letat efter något sånt här, för att med contouren då vill jag inte ha alltså super mycket, och sen så går jag in mer med bronzer. Men, hur trevligt!
Nej, men alltså den här tonen, den var verkligen alltså perfekt för mig. Och den liksom får inte den här pudriga finishen, vilket jag inte gillar, utan allt ser verkligen ut som min hud. Alltså jag är typ i chock över hur fin min bas är just nu. Och det var länge sedan jag kände så. Eller nej, jag ska inte ljuga. Jag har faktiskt haft bra basdagar om jag ska säga så. Nej, men ja. Okej, ska vi gå in lite med Kaia bronsen. Nu är jag rädd. Hoppas inte att den är för mörk. Men det kommer ju nästan ingenting, känns som. Eller? Jag tycker att alla produkter jag använt liksom faller ihop med varandra så himla fint, eller vad ska jag säga. I like. Den var inte för mörk, så det var bra. Nu ska vi gå in med en rouge. Alltså jag är besatt av rouge. Och när jag typ var yngre, alltså jag fattar verkligen inte hype med rouge. Alltså jag bara... Men rouge är typ mitt fave right now. Och det här är från Colourpop. Det är deras Super Shock Chic. Och jag har hört så mycket om den här Super Shock, vad säger man, formulan. Så att jag är så taggad på att prova den här. Och då är det den här, och detta är i Drop of a Hat, heter den. Nu har jag fått ett paket. Trevligt. Ja, som sagt, jag har hört så mycket trevligt om den här konsistensen, eller vad säger man, formulan. Alltså den är så buttery. Ser ni den här skimret? Alltså jag älskar skimriga rouge. Med lite såhär gold shimmer. Jag bara yes, yes. Okej. Okay. Nu lägger vi på. Okej, okay, here it comes. Okej, okay, jag öser på. Show no mercy, liksom. Nej, men alltså ser ni hur det här skimrar jättefint? I love. Och det hjälpte ju också Kaia bronsen till med. Att man får den här glowy, luminous looken. För att den har lite sånt här skimmer i. Och det har ju den här rouget också. Och också från Colourpop så har jag deras Super Shock... jag kan inte se uttala det. Det är verkligen en tongue twister. Okej. Okay. Super Shock Highlighter. Och detta är The Real Thing, heter den. Och alltså ser ni hur stor den här highlighten är? Alltså det är så orimligt. Och jag älskar det. Den är så stor. Och liksom, nu ska vi ta bort plasten. Men alltså ser ni på det här? Den är gigantisk. Det här är verkligen perfekt att ha med i väskan. Eller typ när man reser. Då tar man den här. Och så har man liksom en jättespegel. Alltså mitt smink. Det har aldrig sett bättre ut. Jag är ju chock. Vi måste göra fler sådana här videos. Det här är också då samma Super Shock formula. Jag är så taggad. Så vi tar och kör igång. Okej. Okay. Jag vill inte ha för mycket, va? Just a tiny tiny bit. Nej men hur trevligt. Hur trevligt. Det här tyckte vi om. Och näsan också. Nej men alltså. Jag älskar smink. That's all I gotta say. Jag alltså vaknade väldigt trött och hängig. Och alltså vädret var verkligen så dystert. Så himla mörkt. Men nu, för att jag fick prova lite smink, så har jag blivit på så mycket bättre humör. Nej men vi ska nog gå över till ögonskugga. Och om ni följer mig på Instagram, så såg ni i flödet alltså att jag har köpt från Colourpop ett set med alltså regnbågspaletter. Alltså hur mig är inte det? Här har vi dem. Alltså det som är med Colourpop, det är att det är så himla affordable. Och alltså jag är ju chockad med ögonskuggorna. Alltså jag använde den här gröna igår. Alltså den formulan, I'm in shock. Så här har vi liksom en all red, all green, en lila, en blå, gul. Så trevligt. Och orange. Och jag ska nu välja här vilken jag ska använda idag. Jag tänker att jag ska göra någonting som inte är så här boom, utan någonting som är färgglatt men inte skriker färgglatt. Så jag tror att jag ska ta den här lila, för att den har lite så här rosa skuggor i, som jag tror ska bli jättefint. Och sen så tar man den här i mitten,
Earthshine. Som är en jättefin så här, jag vet inte om det kommer upp på kameran nu, men alltså en jättefin rosa skimrig med ett lila shine i. Alltså det som jag gillar med de här skuggorna och med färg generellt, att om man tar mer av skuggan så får man ju mer pigment liksom. Och då kan man verkligen få en boom look liksom. Men också med färg, ifall man är lite rädd för att använda färg, så kan man bara ta, dutta i lite och så får man bara en liten så här, ett sken av, ja, i det här fallet rosa om ni förstår. Så det kan jag rekommendera. Ni behöver inte gå med liksom smink om ni inte har gjort det tidigare. Nu sätter vi igång med den här. Jag tänker att jag ska börja med den här den heter Kittenfish. Den här. Den är väldigt så här ljusrosa. Så fin. Som sagt, jag älskar alltså den här formulan. Jag blev så förvånad när jag använde den igår. Ni ser, alltså den är väldigt ljusrosa. Och man kan liksom nöja sig så här. Lägga på lite glitter eller liksom en liten skimrig skugga. And then you're done. Och så kan du känna på hur det känns att ha färgglatt. Men jag kommer ju lägga på mer, om man säger så. För att jag trivs i det. Och alltså det har ju stått nu stilla här inne med alltså lägenheten. För att som sagt, som jag tjatat om så många gånger, TV-bänken, den är ju inte i syn, eller man ska säga. Allt är ju slut hos Ikea, så det suger ju. Så då kan vi liksom inte flytta in sängborden i sovrummet, vi kan inte fixa det här och sådär. Så att det har bara varit stilla här inne nu. Så att vi har faktiskt börjat nu häromdagen på balkongen, för där ska vi ju göra till ett riktigt mysigt hangout. Så det ska bli så kul, så att nu håller vi på att lägga golvet och sådär. Jag filmar en video när vi grejer där ute, så att det håller jag på att filma, men den kommer ju komma ut när vi har gjort mer där ute. Så det ska ju ni få följa med på under tiden. Och sen så häromdagen så beställde jag äntligen posters att ha ovanför soffan. Nu ska jag gå in med den här som är en mörkare rosa. Tanken var ju först att jag skulle ha typ mina sådana decennio posters som är väldigt såhär beige. Men eftersom att jag är så besatt av färg så vill jag lägga in något färgstarkt. So that's what I'm doing. Men vi får se, jag kanske sätter upp de andra posters någon annanstans. Kanske något i sovrummet, vi får se vad jag gör. De här skuggorna, de är verkligen så här en blandning av rosa och lila. Lite såhär lavendel, eller man ska säga. Jag tyckte de var superduperfina. Och det är så himla lätt att blanda ut. Det blir liksom inte fläckigt. Jag använde faktiskt Kajas, vad heter det, ögonskuggspaletter. Nu i veckan typ. Alltså jag älskade verkligen dem innan. Men nu kände jag typ att de har blivit så här att det fläckar sig. Så jag satt alltså så länge med min ögonlook och blev tokig. För att det var liksom en fläck och jag fick inte till det liksom. Och sen så typ dagen efter då så använde jag en Colourpop ögonskuggspalett. Och jag bara, den här formulan är magisk. Och ja, ni ser, alltså det här gick så fort. Nu kör vi lite skimmer. Åh! Alltså, den här. Alltså, det är verkligen så här ett lila sken på den här skuggan. Wow! Nej men alltså det här. Wow. Nej men jag är så nöjd. Nu är det dags för Kaja igen. För att jag har ju nämligen beställt mascarorna därifrån. Vans Vava Volume. Och sen så har vi Bibs Boom Boom Lashes. Så det, mina vänner, ska vi prova idag. Och alltså det första jag typ reagerade på är att jag tyckte att mascaran var väldigt liten. Eller jag vet inte. Nej, det kanske inte är. Ah, ja. Bibs mascara har den här borsten. Det är liksom en borste. Det är inte plastborste. Sen så har vi Vans som har en sån här typical plastborste. Alltså jag brukar hata såna här borstar. För att det samlas så mycket produkt. För att det är väldigt mycket utrymme mellan raderna och piggar. Att det samlas så mycket att det bara blir en klumpig mess. Men jag hoppas verkligen att det här går hem. Så jag ska börja med att ta den här. För att jag gillar att börja med en borste som är i plast så att den separerar. Och sen att jag går in med en volymmascara som är i en borste och inte plastborste.
So that's my tip. So far so good. Det klumpas inte. Sen, alltså jag brukar inte gilla mascaror direkt när man har köpt dem. Utan det är typ så här, 2 månader in, då är de som bäst i konsistensen. För då tjocknar de till sig lite grann. För jag tycker att när man precis har köpt mascaran, då är den... alltså den är liksom väldigt vattnig typ. Och det blir väldigt svårt då att jobba med fransarna. Så därför har jag det här i åtanke nu. För att alltid när jag provar en mascara, alltså det är första gångerna, då blir det inte som man vill det, vill ha det. Så att ibland när jag liksom provat mascaror, första gången jag bara, nej, jag använder inte den här igen. För att den var hemsk. Men sen efter 2 månader så är det min favoritmascara. Nu tog jag bort lite produkt så att jag kan... vad heter det? Separera fransarna något. Så. Nu går vi in med Bibs. Boom, boom. Japp, den har väldigt mycket produkt på sig. Så jag tar bort lite grann. Ja, men det här var ju trevligt. Det var det. Titta. Så nice. Från Beauty Acts så köpte jag också ett High Impact Lip Gloss. Full coverage, glossy finish, non-sticky. Och detta är Perfectly Calm. Så jag tänkte att vi ska ta det. Den här färgen. Om ni ser. Jag ska ta bort lite från mina läppar. För nu har jag lite foundation och så på. Ser ni? Och det är verkligen non-sticky. Alltså jag klarar inte av stickiga läppglans. Men jag älskar läppglans. Det är ju det. Så att det är verkligen svårt att hitta liksom det perfekta. Jag har letat efter någonting som inte behöver massa steg. Alltså inte så här först en läpphenna, sen ett läppstift, sen ett läppglans. Utan bara något, ett lager av en grej. Och bara slänga på. Typ en så här vanlig vardag. Men jag bara vill ha någonting på läpparna och få lite färg. Men att det inte ska vara en himla rutin, ni förstår. Att jag behöver flera steg av någonting. Och den här. Nu har jag provat ut det som jag ska prova ut. Och... alltså mitt smink har aldrig sett bättre ut. Om ni tyckte om den här videon, ta jättegärna och tryck tummen upp och kommentera. För att tycker ni om det så tar jag jättegärna och gör fler alltså sminkvideos. Jag kan göra bara en get ready with me eller någonting. När jag ska fixa mig och prata med er och sådär. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!